Hej, jag heter Bernt Hermele. Idag tänkte jag prata om Gunhild Tegen, en av pionjärerna bland de som dokumenterat förintelsens berättelser. Tegen föddes 1889 i Sundsvall. Hon var journalist, författare och översättare. Hon gav ut 20-talet böcker och 10-talet översättningar samt skrev massor med artiklar. Hon var gift med professor Einar Tegen och tilltalades ofta som professorskan eller fru, trots att hon stod på egna professionella ben. I juni 1933 häktades tyska riksdagsledamoten Gerhard Seger och fördes till det nyinrättade koncentrationslägret i Oranienburg, 35 km norr om Berlin. Han lyckades fly därifrån och skrev boken, en slags rapportbok, Koncentrationslägret. Boken kom ut på svenska redan våren 1934 och influerade Gunhild Tegen djupt. Följande år skrev hon ett filmmanuskript, en judisk tragedi baserad på Segers bok. Med manuset så deltog hon i en manustävling anordnad av SF. Hon fick ett hedersomnämnande, men någon film blev det aldrig. Gunhild Tegen engagerade sig under och efter kriget i kommittén för insamlingen för landsflyktiga intellektuella. Hon var medlem i Socialdemokraterna fram till 1943 då hon begärde sitt utträde på grund av partiets flyktingpolitik som inte var tillräckligt radikal enligt Tegen. 1944 så engagerar hon sig i någonting som heter Samarbetskommittén för demokratiskt uppbyggnadsarbete, förkortat SDU. Där var hennes man ordförande, Alva Myrdal var viceordförande, och bakom SDU stod folkrörelser som bland annat KF och LO. Man skulle verka för ett andligt och kulturellt återuppbyggnadsarbete i Mellaneuropa efter kriget, som man uttryckte saken. Och med Mellaneuropa syftar man i första hand på Tyskland och Österrike. Under våren och sommaren 1945 så anlände det drygt 25 000 personer som överlevt förintelsen till Sverige. De flesta kom med de vita bussarna. Röda Korsets räddningsaktion under ledning av Folke Bernadotte, medan andra kom genom UNRWA:s försorg. I maj 45 så begav sig Dori Engströmer, en kollega i SDU, på eget initiativ och för egna pengar för att träffa franska, rumänska och ungerska kvinnor medan de fortfarande satt i karantän. Och det blev startskottet på en dokumentation av de överlevandes. Inom ramen för SDU så samlade Gunhild Tegen in 600 enkäter och 20-talet djupintervjuer, så kallade mänskliga dokument, från överlevare som kommit till Sverige. Enkäterna hade visserligen utformats av två psykologer, men beskrevs av Gunhild Tegen som, citat, mycket enkla och ganska enfaldiga. Motivet till dokumentationen formulerades så här, citat: det är naturligt att humanitärt och vetenskapligt inställda människor tar chansen som vi fått här i Sverige. Vi måste samla dokument som består av vittnesbörd om en säregen företeelse, om ett unikt historiskt fenomen. Vi behöver samla fakta till statistik och psykologisk bearbetning och förståelse. Vi må lägga fram grundvalarna till en granskning av människans våldsmentalitet. Varför våld utövas och hur den som utsätts för våld står ut. Slutcitat. SDU försökte få finansiering till en vetenskaplig behandling av det här materialet, men misslyckades. Röda Korset och Folke Bernadotte hörde till dem som nobbade projektet. Men paret Tegen hade underhandskontakter med bokförlaget Wahlström och Wistrand. Och de gav redan 1945 ut delar av berättelserna och enkäterna, cirka 200 av 600 totalt. Och det gjorde man i boken De dödsdömda, enkätsvar och intervjuer, De dödsdömda vittna är den korrekta titeln.
Främst var det berättelser från polska kvinnor men också belgiska, holländska, ungerska och rumänska kvinnor. Frågebatteriet som användes resulterade i en kronologisk berättelse, vilket både har sina för- och nackdelar. En fördel är att berättelserna blir sinsemellan jämförbara, medan en nackdel är att innehållet styrs eller riskerar styras allt för mycket av enkäterna. Spontaniteten i berättelsen kan också bli lidande. Kvinnorna som intervjuades vårdades bland annat på Doverstorp, Älmhult, Värnamo och Sigtuna. Idag är merparten av källmaterialet försvunnit. Det finns bara 200 enkäter kvar. Jag tänkte avsluta med en berättelse från de dödsdömda vittna. Det är från maj 1945 och det kommer från Sedenka Fartlova som berättar följande. Kriget är slut. Över hela kontinenten hörs segrarnas musik och fred utropas. Människor är lyckliga. Människor ropar kriget är slut. Är det möjligt? Ja, kriget är slut. Och det är dags att göra upp räkningen. Tro mig, det finns inget straff i världen som kan sona allt elände, all smärta och alla onödiga mord. Jag tvivlar på att den mänskliga fantasin kan komma på något som slår de tyska metoderna. När koncentrationslägren öppnades var vi äntligen fria. Folk återvände till sina hemländer, andades fritt, rörde sig fritt, tänkte fritt. Till slut. Jag ska berätta vad som hände mig nyligen. Jag åkte in till stan för att handla, det vill säga två bröd eller ett halvt kilo tomater. Jag hade lite pengar över och stannade till framför charkuteristen. Jag gick in och köpte 10 kilo korv. På vägen ut fick jag syn på frankfurters i fönstret. Fråga inte, jag och mina frankfurters. Jag sa nej, men så ändrade jag mig och sa ja. Jag bestämde mig för att gå tillbaka för att köpa mina frankfurters. Expediten vägde upp korven och sa med priset. Men mina pengar räckte inte, var jag tvungen att berätta. Jag lämnade affären snabbt med en dålig känsla. Jag hade gått en bra bit när någon kom i fatt med och tog mig på handen. Det var expediten som la ett korvpaket i min kassa och försvann. Jag stod förstenad. Jag kunde inte ens få ur mig ett tack.